Hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till Acast lilla event Sounds Smart Press Play, där vi ska prata om podcast. Jag heter Sofia Wistam och jag har fått äran att guida er genom den här timmen där vi då ska prata om podcast och möjligheterna som podcast ger. Själv heter jag Sofia Wistam och ni kanske har sett mig på tv, men framförallt är jag också poddare. Jag har podden Wahlgren och Wistam tillsammans med Pernilla Wahlgren och vi har poddat i över 6 år varje vecka och vi har avhandlat allt från kärlek, sexliv, X-men och en stor skopa humor såklart. Jag älskar att podda. Det ger otroliga möjligheter att nå ut till en bred, underbar publik som också blir lite ens vänner. Ja, vad är det då vi ska göra under den här timmen? Ja, vi ska prata podcast och möjligheterna som det innebär, men vi ska också träffa några av Sveriges absolut största mediaprofiler. Vi har ju till exempel Jocke och Jonna som alldeles nyligen har startat den enormt uppskattade podden Sanningen måste fram. Vi har Nisse och Manne från Pappapodden. Vi har Nina Campioni från Vattnet går, Mia Törnblom från Sårbar och Superstark. Och soulgruppen The Mamas kommer också i sommar starta en egen podd. Så det finns mycket intressant faktiskt att lyssna på. Så stanna kvar med oss. Vi kommer också prata om en massa intressanta, inspirerande case. För er som kan vara matnyttigt både om man är annonsör eller varumärke. Och vill nå ut genom podcast. Men jag ska nu inte stå här och babbla själv såklart. Jag ska bjuda in Acast säljchef Johanna Törner. Du är ju proffs på det här. Hej! Ja. Och vad har du för förväntningar här? Ja, men många förväntningar. Mm. Det skulle bli en späckad timme kan man väl säga. Mm. Personligen så ser jag jättemycket fram emot att höra mer om Spons Plus. Som är en ny sponsprodukt som vi har. Som jag tror kommer revolutionera sättet annonsörer köper podd. Spännande. Ja, så det kommer bli kul. Det kan vi höra mer om. Och sen alltid kul att höra om case. Ja. Vår creative avdelning kommer prata om 2 stycken jätteinspirerande case. Och det är ju väldigt kul med modiga annonsörer. Och också kunna se vad resultat. Ja. Man tycker om siffror och man tycker om resultat. Så att, det kommer vi prata om. Intressant med modiga annonsörer. För oss som poddar då, som får en brief. Ibland är det ju ordagrant vad man ska säga. Och ibland får man freebasea helt. Och det är faktiskt roligt och utmanande att göra på bägge sätt ska jag säga. Men det viktiga är ju att alla blir nöjda. Men vi gör så här. Vi börjar med att berätta lite grann hur Acast arbetar. Då har det blivit dags att bjuda in dagens första gäst och han är ju hjärnan bakom flera av Acast innovationer kan man lugnt säga. Kan bäst beskrivas som en pionjär inom den globala poddindustrin. Tillsammans med Acast grundare Johan Billgren så ska vi nu resa tillbaks i tiden och ge en liten återblick vad som har hänt, hur branschen har förändrats. Men vi ska också kolla in vilka nya innovationer och satsningar som kan vara på väg in och som kan påverka just dig som annonsör. Välkommen Johan hit. Tack. Med den krångliga titeln, eller på svenska är det inte så krånglig, då är det produkt- och teknikansvarig, men på engelska... Chief Product and Tech Officer. Det lät proffsigt. Det är mycket. Ja, men du är ändå kvar här. Du grundade. Vi ska såklart prata om lite hur det såg ut då. Men fortfarande känns det som att podcast lockar dig. Självklart. Ja. Det händer så otroligt mycket. Så det,
Vi är inte klara än på ett tag. Finns det en podd om podd? Många. Finns det? Ja, Meta. Ja, för det känns ju som att även jag som poddare och kreatör får ofta frågan. Är det för sent för mig? Finns alla poddar redan? Och då säger jag nej, absolut inte. För att jag tänker att det finns plats för så många små poddar också. Självklart. Som är supernischade. Vi har bara börjat. Ja, vi har bara börjat. Men det är mycket som händer nu. Det har vi säkert läst om i tidningen många. I poddvärlden generellt och såklart hos Acast. Och det gäller ju också att det finns kanske mer annonsörer, lyssnare och kreatörer än någonsin. Och poddar. För några veckor sen så kunde vi läsa i tidningen att det ska hända stora grejer. Acast går in på börsen. Alltså det är ju, det är stort. Jättestort. Trodde du det när det här startade 2013 satte vi igång. 2014 lanserade vi. Mm. Om vi trodde det då, ja, måste jag nästan säga. Är det så? Ja, men vi hade en jättehybris hatt på oss när vi började. Vi skulle ta över världen snabbt. Okej. Okay. Har det gått så här sen i ditt... Absolut. Ja, det har inte varit en rak väg. Så var det. Men ska vi börja med att resa tillbaka lite grann i tiden? Hur idén föddes och vad det var du brann för, eller ni brann för, som satte igång det här? Ja, absolut. Alltså vår mission som vi har som bolag känns lite självklar idag. Mm. Men när vi började så fanns liksom inte något tänk kring podcasting. Nej. Det var ett massmedia, men det var ett amatörmassmedia. Det fanns ingen intäktsmodell som fungerade. Så det var ganska liten chans att du skulle få betalt för ditt jobb som kreatör. Så det vi såg var att det finns en otrolig potential att ta det amatörmassmedia till professionellt media. Mm. Och det som saknades var egentligen tekniken som gör att annonsörer vågar sig in. Mm. Så vi satte igång att bygga en plattform för att koppla samman annonsörer, kreatörer och lyssnare. Allt i en end-to-end solution. Och det måste jag säga att jag är otroligt stolt över idag, för att vi har verkligen drivit på det här förflyttningen från amatörmassmedia till professionellt massmedia. Idag är det ju en naturlig del av mediamixen. Ja, jag kan tänka mig i början så var ni säkert tvungna att förklara vad det här ens var. Och varför såklart man skulle ge sig in i den här världen. Alltså varje gång vi träffade någon ny. Till exempel när vi var ute och letade kapital så började vi träffa investerare. Så började vi fråga, är det någon som lyssnar på podcast? Ingen räcker upp handen. Ganska stor uppförsbacke att förklara det. Vår pressrelease i april 2014 hade en inforuta där det stod, vad är podcast? Oh, och förklara liksom. Och idag har vi kommit rätt så långt. Idag vet ju alla vad det är. Ja, men jag kommer ihåg när jag och Pernilla poddade någon gång i Lidingö centrum. Det var ju typ 6 år sedan. Då hade vi också en disk eller en bänk som stod där dit folk fick komma för att få förklarat. Hur gör man ens? Liksom? Det här är appen, så här kan du lyssna. Och det är helt annorlunda nu. Och publiken har ju breddats. Nu är det ju verkligen alla åldrar som hittar dit. Men nu har jag lite frågor till dig. I din mening, vilka är de största och viktigaste tekniska milstolparna då som har gjorts för annonsörerna den här senaste tiden? De två viktigaste grejerna som vi har infört i industrin som nu är standard tror jag skulle vara att det är dynamisk placering av annonsering. Mm. Vilket gör att annonsörer kan välja hur och när och var de ska höras. Och den andra stora delen är någonting som vi har stått på oss väldigt hårt, är en transparent och tydlig mätstandard. Så att annonsören vet vad det är de köper. Mm. Och kan till och med tracka det själva i sina egna system. Och det fanns ju inte innan, så då fick man skicka in en screenshot från Libsyn eller vad det var att säga. Så här många lyssnare hade jag. Och de mätte ju inte ens rätt. Liksom. Nej, men för det kommer jag ihåg också, jag och Pernilla, när vi kom till Acast och poddindex tog plats och man verkligen fick svart på vitt. Då var man ju nästan chockad. Har vi inte mer i början? Exakt. Innan man lärde sig att så här räknar man. Och det som nu står där, det är någonting vi verkligen kan lova att ni når ut med. Exakt. Och den diskussionen som du och jag och Pernilla hade då, där vi fick förklara att vi måste tro på att mäta korrekt. Mm. Den hade vi med nästan alla poddskapare. Ja. För de kom från någon annanstans, kom till oss och så såg de en massive drop. Mm. Och bara, jag vill hellre gå tillbaka till fake-siffror för det är så nice ut. Ja. Men vi gillade fake-siffrorna. Ja, men det var ju stora siffror. Ja. Men vi stod på oss och fick med oss och vi behöll ju er och vi behöll de flesta. Ja. Och nu är det standard i hela världen att man mäter korrekt. Och det förstår man ju som medieköpare att såklart man vill ha svart på vitt. Vad kan ni ge oss liksom? Exakt. Ja, men det måste vara sjukt häftigt att ha varit med på den här resan, såklart. Vad skulle du säga är det häftigaste att,
att vad är det du ser kommer hända nu? Det händer otroligt mycket. Så det häftigaste med att jobba med podcasting är att det förändras så mycket. Mm. Det är fortfarande lite i sin vagga. Det är ett av de snabbaste växande medierna i världen. Och formatet och tekniken bakom utvecklas hela tiden. Och det fina med vår position där är att vi kan driva den utvecklingen och vara med och styra hur industrin ska se ut framöver. Och om man tittar på vad som kommer att hända mycket nu, det är att vi tror verkligen på att creator economy eller fan economy kommer att slå stort. Ta sig in även i podcast. Mm. Lyssnare har lärt sig att det finns ett värde i lyssningen. Mm. Först var det helt gratis utan annonser. Mm. Sen så var det annonsfinansierat. Det skapar en känsla av att det finns ett värde här. Mm. Och nu är man redo att betala till sina kompisar man har i örat varje vecka. Mm. Så det är en stor trend vi ser. En annan trend är ju, om man tittar på framtidens teknik inom annonsering framförallt, så är det ju att hela världen går ifrån det här integritetskränkande privacy exploitation, att man vet allting om alla. Apple slutar leverera data, Google tar bort tredjeparts tracking. Så att den typen av annonstargeting som har funnits väldigt länge, den kommer försvinna och måste ersättas av något nytt. Och där tror vi att det är en ny födelse av kontextuell targeting eller contextual targeting som kommer komma. Mm. Och det passar ju perfekt för podcast, för det är ju konversationer. Man pratar om topics, man pratar om ämnen. Att kunna som annonsör höras och associeras med vissa ämnen när det pratas positivt om något eller negativt om något är ju jättestarkt. Ja, verkligen. Och du då som träffar folk utomlands som arbetar med podcast, hur står sig Sverige? Är vi i framkant? Absolut. Vi ligger jättelångt fram. Mm. Så det som man ser i Sverige brukar komma några år senare i resten av världen. Mm. Sverige lyssningsmässigt och mognad i marknaden med liksom storleken på annonsintäkterna. Vi ligger absolut längst fram i Europa per capita. Mm. Det är bara USA som slår oss på fingrarna i princip. Okej, men hur ser framtiden ut då? Om vi ska grotta ner oss lite just i podcastannonsering som jag förstår att ni är väldigt måna om och intresserade av. Hur kommer den utvecklas tror du? Men lite som det jag sa, det är skiftet från att gå på att man tänker att en viss ålder och ett visst kön är den som kommer köpa min produkt, utan snarare det är intresset som styr. Och det är den här conversational targeting som vi kallar det. Att man ska som varumärke kunna associeras med antingen ett keyword eller en topic, eller kanske till och med ett event som händer. Ett exempel jag brukar dra är säga att som när Volkswagen fuskade med sina dieselutsläpp. Det blev ju en nyhet och det pratades jättemycket om det. Tänker man hade kunnat sälja då, och det är den tekniken vi bygger nu som framförallt funkar på engelskt innehåll. Du köper associationsrätten till det. Mm. Så fort det pratas om det kan du lägga din Tesla-reklam precis bredvid. Och det är ju en jätteeffekt där. Men gud, så spännande. Men ändå, nu vill jag bara, när du tittar tillbaka på de här åren, vad har varit den största utmaningen? Att utbilda marknaden, helt klart. När vi började så fanns det ingen som var ansvarig för podcast såklart. Och radio ville inte ta i det och de som var ansvariga för digital ville inte ta i det. Så vi hamnade med lastolarna. Mm. Så vi har varit ute liksom och knackat dörr på alla mediebyråer och utbildat dem om varför är det så effektivt, varför ska det vara en del av mediemixen. Och kommit till dit vi är idag när det är en naturlig del av köpmönstret i Sverige och globalt. Mm. Sista frågan, vilka poddar lyssnar du på? Just nu så Dumma människor. Jag vet att Björn ska väl vara med idag också tror jag. Den tycker jag är fantastisk. Sen så en podd om podd som heter Pod News. Släpps varje dag om allt som händer i podcastvärlden. Mm, tips till er. Ja. Podd om podd. Rätt så mycket industri och väldigt nischat. Så jag tror många kommer att droppa av om de testar det här. Okay, och Wahlgren och Wistam, såklart. Wahlgren och Wistam ligger högt på listan. Och den här börsintroduktionen då, vad kan den innebära? Awareness om oss. Mm. Det är faktiskt en utmaning vi har. Att vi är ju inte konsumentprodukt egentligen. Vi har en app, men den stora businessen är allting under ytan. Så awareness är en sak. Starkt kapital, långsiktig investerare. Det finns många benefits med det. Otroligt spännande. Superspännande. Tack för detta. Nu ska vi vidare. What's up everybody? My name is Chef Marcus Samuelsson. And I'm one of the co-hosts of This Moment, a wonderful podcast you can find on Acast. For me, it's always important to really inspire the listeners and share not only Jason and my thoughts, but the incredible friends in the world that we have, right? So you're going to listen from, you're going to hear from Al Gore to Wyclef to Tamika Malloy,
So it can be a bridge from people that are out there every day, but also you to world leaders, whether it's from music, arts and culture, or through a black lens. Hej alla! Det är vi som är Jocke och Jonna. Jag antar att ni känner igen oss från våra andra kanaler kanske. Mm. Och nu har ju vi startat en podd. Nej, men Jocke och Jonna, sanningen måste fram. En podd där vi djupdyker i djupa ämnen, sekvenser i våra liv och utmanar oss själva att våga öppna sig för varann. Lite som terapi nästan. Mm. Och med det här så vill vi berätta om saker kanske som folk, många tror att de känner oss för att vi har varit offentliga i så pass många år. Men vi vill ju visa att ni känner inte ens hälften av oss. Vi har så mycket mer att ge, vi har så mycket mer att prata om. Vi vill kunna hjälpa väldigt många som kanske är i liknande situationer som vi har varit med om. Och hittills har vi fått så himla fin feedback. Och så mycket feedback att vi inte ens liksom hade kunnat ana eller ens önska den fina feedbacken som vi faktiskt har fått. Och att vi har förstått hur stort podd är, det kunde jag aldrig förstå innan. Det är ju verkligen framtiden att det är ett medie som du kan använda överallt. Du behöver inte sitta och titta på en skärm, du kan vara ute och jogga, du kan köra bil. Du kan vara var som helst på jorden och bara ta upp ett par lurar och komma iväg lite från verkligheten och bara lyssna på en podd. Och det vi tycker är så fantastiskt med podd också är ju att i våra andra medier måste man vara så kort som möjligt. Men i en podd då kan man prata ut och man kan prata om saker länge fast det låter inte tjatigt eller utdraget. Och publiken lyssnar på ett annat sätt, de fångas på ett annat sätt. Mm. Nej, men podd är framtiden, så får ni ha det så bra. Ja, och det här var lite av oss. Hej då! Där hade ni Jocke och Jonna från den populära nya podcasten Sanningen måste fram. Ja, nu ska jag hälsa Sofia Hellsten välkommen som arbetar här på Acast som director för Acast Creative inom EU. Mm. Och då blir jag ju nyfiken direkt hur det skiljer sig mellan de olika länderna. Mm. Man kan ju säga rent generellt att i Sverige så har vi kommit väldigt långt när det kommer till poddannonsering. Det är många som lyssnar på podd i Sverige. Det är många varumärken som har liksom börjat utforska poddmarknaden generellt. Det ser vi även i USA såklart och i UK. Mm. Men det finns ju många marknader inom EU där vi kanske inte kommit riktigt lika långt. Det är inte riktigt lika många som lyssnar. Varumärken har inte börjat utforska marknaden riktigt lika mycket. Så att, där kan man säga att Sverige ligger lite grann i framkant. Mm. Mm. Finns det några globala trender skulle du säga just när det gäller utformningen av annonsering? Alltså det vi börjar se mer och mer, det är just den här efterfrågan på att hitta mer kreativa lösningar på sin kommunikation även inom podd. Och något som jag har sett mycket av på sistone, det är ju både i termer liksom av kreativitet inom samarbeten med poddar, men också när det kommer till ads eller ljudspottar. Och där är ju 3D-ljud något som har blivit väldigt stort och jag tror vi kommer växa ännu mer. Och det beror ju förmodligen av, eller i min mening av, det faktum att vi lyssnar på podd i hörlurar i väldigt stor utsträckning. Mm. Och där kan man utnyttja 3D-ljud för att skapa en känsla, för att skapa den här känslan av att jag står i ett rum. Och det är något jag tror vi kommer att se mer av. Mm. Men om man ska liksom titta på den trenden som jag sett allra mest utav det senaste året, både här i Sverige men även väldigt mycket i UK och på andra marknader, då är det efterfrågan på längre annonsformat. Att man som annonsör är medlyssnare under längre tid. Mm. Investeringarna i branded content, de gick upp med ungefär 300% på svenska marknaden under förra året. Och globalt hos Acast gick de upp med 250%. Så vi såg en väldigt stor ökad efterfrågan på format som till exempel helbrandade avsnitt. Där en podd gör ett avsnitt för en varumärkesräkning och den typen av innehåll. Så att det är längre tid med lyssnaren. Det skulle jag säga absolut är det. Och varje spot eller också ett längre samarbete under flera avsnitt? Både längre samarbeten skulle jag säga över tid. Att man är närvarande och liksom etablerar den här relationen med en podd. Och med poddens lyssnare som varumärke. Men också vid ett specifikt tillfälle att man finns med under längre tid. Gör man ett avsnitt då, det kan ju handla om att du får 20, 30, 40 minuter med en lyssnare. Mm. Med en podd då som pratar om dig och
något specifikt ämne som du vill lyfta. Men det som är jättekul är att vi på Acast Creative här för, inte alls länge sedan, men 2-3 månader sedan så lanserade vi faktiskt en helt ny produkt som är en sponsorskapsprodukt. Den är dynamisk, precis som de klassiska 60-90 sekunders sponsorskapen. Men här så får man faktiskt upp till 4 minuter med lyssnaren. Så man får en upp till 4 minuter lång prata som har lite högre produktionsvärde men också ger högre share of voice i annonspausen. Mm. Jag märker ju också som poddare att det blir otroligt mycket trovärdigare om man har ett längre samarbete med en annonsör. För att då känner lyssnaren igen, nej just det, de gillar det här. Och, jag tror verkligen på ett längre samarbete. Absolut. Och såklart längre spottar. Men hur ska man då tänka, hur kommer ett sånt samarbete se ut för mig som poddare till exempel? Men just en sån sponsored story. Mm. Mm. Då kan det handla om att du kanske, det kanske inte bara är du och Pernilla i studion. Utan ni bjuder in en gäst. Det kanske är en släkting, en expert, en brand ambassador. Någon annan med trovärdighet på det som ni ska prata om då. Eller som det här varumärket vill lyfta. Och att ni då har en kortare diskussion eller en mini-intervju. Och ställa frågor om det här. Exakt. Men det är ju superkul, verkligen. Väldigt intressant. Ja. Ofta blir det ju, jag tänker då, jag och Pernilla, vi får info om en produkt och då ska vi ju läsa in oss på den, förstå den, hur funkar den. Men egentligen skulle man ju kunna ställa de frågorna till någon annan som har all kunskap och det blir ännu mer trovärdigt. Ja men verkligen, och framförallt när vi har lite mer komplexa produkter. Jag vet att vi har jobbat med så här hudvårdsvarumärken och då plockat in en hudvårdsexpert i studion som kan svara på de här svåra frågorna. Mm. Hur ska jag egentligen, hur ofta, eller sen när börjar man med solkräm, ska man ha det varje dag, eller när ska man börja med anti-age? Alltså den typen av frågor som man som poddare kanske inte kan vara expert på, men det finns de andra som är. Men det blir en till dimension i trovärdighet. Verkligen. Om man bjuda in någon annan. Ja, men hur kan jag då som poddare arbeta med sponsored stories? Jo, men förutom det här då att kunna plocka in då en och intervjua någon i studion lite kort, så skulle det kunna vara att åka till en fabrik eller vara lite grann på location. Ett bilvarumärke, kan du spela in spotten i bilen när den rullar? Man får den här atmosfären, man får alla de här ljuden runt omkring för att kunna skapa en större känsla och en större ljudbild. Wow, alltså jag tycker det är helt fantastiskt. Ja, och det är kul. Jag ser verkligen fram emot hur fler varumärken kommer göra. Vi har gjort en del samarbeten redan och jag tror verkligen att det här vi kommer se mer av det. Och något som jag är supernyfiken på att se och hoppas att det är lite fler varumärken som vågar göra, det är att faktiskt plocka in produkten i studion. Säg att du sitter där med kaffeapparaten. Du får höra när den gör den här fantastiska espresson. Du får höra när kaffekoppen ställs ner på ett fat och du dricker. Och det är liksom, och man kan samtidigt ha en konversation kring det. Så att det inte bara blir det här pratet. Och det är inte så bara. Det kan ju vara jättestarkt med personliga berättelser och anekdoter. Men att kunna också skapa den här atmosfären runt omkring tror jag kommer superspännande. Alltså, gärna går igång. Alltså, det är så många möjligheter just för att ljuden adderar. Även när jag och Pernilla sitter och poddar och vi just häller upp vin eller gör kaffe eller något barn kommer in. Det ger ju också en härlig känsla. Otroligt spännande. Mm. Men nu vill jag ha då dina bästa råd om du vill då jobba kreativt med poddannonsering. Mm. Många kanske inte ens har provat. De står och är så här, hur ska jag ta mitt företag eller min marknadsföring till poddvärlden? Ja, alltså jag skulle nog säga att mitt nummer ett tips det är att redan i början av den kreativa processen, för vi vet ju att man jobbar ju med koncept eller kampanjer eller aktiveringar, att tidigt i den processen, på idéstadiet redan, där börja tänka, okej, vi har det här konceptet. Hur låter det i podd? Hur låter det i ett poddsamarbete? För att det gör vi ju så här, hur ska det se ut på filmen? Hur tar vi ut det i social media? Hur låter radioannonsen? Och så vidare. Mm. Den tanken, det finns liksom ett invant mönster som många marknadsavdelningar redan jobbar med idag. Men att just i det stadiet också inkludera podd. För att det har blivit ett så pass viktigt media att vara närvarande i. Och också se till då att utnyttja det på bästa sätt. För man ska ju vara helt transparent med att
det vet ju du, ni har ju en stark relation till era lyssnare. Ni är en del av deras vardag. Vecka efter vecka återkommer de och lyssnar. Och ni är liksom deras kompisar i eten. Och där har man ju som varumärke en otrolig möjlighet att kunna få vara med. Att kunna få vara en del av det här fantastiska innehållet som ni och andra poddar. En del av Wahlgrens värld. Ja, men alltså lite så blir det ju. Och då att ta tillvara på det. Men med det sagt så ska man ju inte behöva vara expert. Det finns så många medier idag. Och jag förstår att det kan kännas utmanande och lite så nästan lite läskigt. Man bara, hur tar jag mig an det här? Och det är ju lite därför vi på Acast Creative också finns. För att kunna vara de experterna. För något som vi kan, det är ju podd. Och där tar vi ju jättegärna en diskussion och sätter oss ner tillsammans med ett varumärke. Just för att titta på, vad är den bästa strategin för er? Men också, hur tar vi liksom, hur gör vi det till verklighet? Hur liksom sätter vi liv i det här konceptet för att det ska låta så fantastiskt som möjligt i just podd? Både för lyssnarna, för det är viktigt, men också för varumärket. Ja. Och att bara addera frågan, hur låter er produkt? För allting låter, även om det är resor låter, eller som du säger, bilar, eller bestick, serviser, mattor. Allting har ett ljud. Allt att kunna ljud. Addera då den känslan när man gör sin podd. Det är jätteintressant, verkligen. Så det är väl det, så att ta hjälp. Men också inkludera det tidigt i tanken. Det är mina, liksom, för att då vet du att då kommer du ha lösningen när du står där och ska briefa in er för ett samarbete. Eller då kanske vi kanske redan tagit fram en jättefin plan för att göra ett branded episode. För att lyfta det här superviktiga ämnet som ni ska prata om som varumärke. Tack så mycket. Nu ska vi vända oss lite mer specifikt till den svenska marknaden med Fanny Klefelt, creative manager här i Sverige, som tillsammans med Emily Fack från Match och Dagny Neivara från Biscuit Havas. De ska berätta lite mer om ett branded content-samarbete som blev en väldig succé. Ja, vi ska prata lite branded content. Vi ska prata om ett samarbete som Match gjorde 2020 och använda till 2021. Där de istället för att göra bara en episod gjorde en hel serie specialavsnitt tillsammans med Discover och Måndags Vibe. Där de svarar på lyssnarfrågor och berättar om lite flirting do's and don'ts och ger lite datingtips. Men vi kan väl börja med att presentera er. Hej Dagny och Emily. Hej! Kul att vara här. Ja. Kul att ha er här. Kan inte ni berätta lite vad var er brief och hur växte den här liksom, vad var er plan initialt? Ja, så hej. Poddar var en självklarhet för oss på Match med tanke på att det är en helt nytt mediaform och det är många, speciellt i Sverige, som lyssnar på poddar. Så att vi ville skapa ett nytt engagerande content och det skulle vara personligt och kreativt och såklart då nå en ny målgrupp var viktigt för oss. Och som du sa så hade vi inte bara reklamspottar, inte ett avsnitt, utan vi tog över flera avsnitt och arbetade tillsammans med poddens värdar för att ge råd och tips då inom dating. Och det var verkligen värdefullt för oss att kunna väva in det i podden för att göra det mer personligt, intimt och också naturligt för poddlyssnarna. Mm. Och hur kan inte ni, för jag berättade ju lite kort hur, om kampanjen typ, men kan inte ni berätta lite mer vad den liksom bestod av? Ja, självklart. Lite som Emily var inne på. Vi ville ju skapa något så engagerande innehåll. Och med liksom corona som precis hände, sommaren var på ingång, så ville vi liksom, så såg vi också vad gör människorna nu liksom, och vad är det för typ av mediekonsumtion? Och podd har ju alltid varit ganska stort och brett i Sverige, men vi såg att det ökade ännu mer under coronatiden. Och då tyckte vi att det var liksom en perfekt mediekanal för oss att testa. Speciellt så där, liksom där man kan skapa innehåll som engagerar, men också ha ett forum där lyssnarna är aktiva och gör ett aktivt val att vara närvarande och ta del av det här innehållet. Och på så sätt så vände vi oss till Acast och utvecklade det här samarbetet. Och där hittade vi liksom en podd som vi tyckte kändes helt rätt. Discover, som hade liksom målgruppen, men också att vi kunde vara en naturlig del av deras content som de gör vanligtvis. Och de har ju ett segment varje fredag som heter Discover svarar. Så vi tog över det. Och det blev Discover dejtar med Match. Så under 4 veckor på sommaren så tog vi över de här avsnitten
Och vi hade liksom förutbestämda frågeställningar som vi tyckte var viktiga och som vi trodde att lyssnarna ville ha lite tips om. Speciellt hur dejtar man under coronatiden, liksom under rådande läge. Men också ge chansen till lyssnarna att ringa in och ställa frågor. Så det kändes liksom helt rätt. Ja, och hur och såg ni resultat av den här kampanjen? Hur liksom, vad såg ni där? Vi använde en rabattkod, så med den gick det ju se en direkt effekt då efter att avsnittet hade släppts när det gäller antal besök på matchsajten. Men vi hade även en mätning då för varumärkeskännedom och kampanjmätning, så man kunde se att det hade haft en påverkan också. Och just att tänkbarheten för varumärket ökade med 200% hos lyssnare jämfört med icke-lyssnare, så väldigt nöjda med resultatet. Ja, och det här är det som vi tycker är så himla roligt också med den här typen av branded content-samarbete. När man skaparcontent som får lyssnaren att trycka på play själv för att höra ett budskap från ett varumärke. För då får man ju också så otroligt engagemang från lyssnaren. Och det här är ett så bra exempel på det, när liksom lyssnandet var över snittet för ett vanligt poddavsnitt. Så det är superkul och det blev en jättefin kampanj. Så tack så jättemycket för att ni kom hit och pratade om det. Nej, tack själv. Och vad skulle jag börja med? Du ska säga det här. Sårbar och superstark. En podd om konsten att vara människa. Ja, precis. Och vi är ju så glada. Vi har jobbat ihop i över 20 år, jag och Yvonne. Och är nördar inom självledarskap. Och det här är verkligen det vi brinner för. Och nu har vi då som ett helt community av våra poddkompisar som vi kallar våra lyssnare. Yeah. De är engagerade, de mejlar, de skriver, de pratar med varandra. Så att det är liksom en fantastisk liten community som vi har skapat. Och när det gäller samarbeten så tror jag inte att många kunder förstår, eller som ni då som annonserar, vikten av att välja rätt personer som verkligen lyssnar. För det gör våra lyssnare. De vill lära sig allt om självledarskap, de spolar tillbaka och de lyssnar igen och tackar oss för att vi ger dem tips om olika kunder som vi samarbetar med. Sårbar och superstark. Tjena, Henrik och Marcus här från Studio Allsvenskan. Nu är EM i full blom och Biro, jag är lite sugen så här, vilken är bästa mästerskapsminne? Ja, de flesta minnen när det gäller Italien och mästerskap är ju över tidsperspektiv är ju bara fasansfulla, men vi plockar fram den vackraste rosen i buketten. Det är ju VM 06, 9 juli när man vinner VM på straffar, slår ut Frankrike i finalen. Grande Grosso, det kommer jag ihåg. Stort. Mitt är från VM 94, var bara 7 år då. Man kan tro att det var Sverige, men det var faktiskt då också Italien för mig. Älskade Roberto Baggio, men jag har också varit på plats EM 2016. Just det. Åkte runt i en fin Renault även då, som vi gör nu. Tack Renault. Ja, rimmade dessutom. Ja, exakt. Ja, bra. Ja, men, vi tackar väl för oss och hoppas att ni också vill jobba med oss. Exakt. Gör det nu då. Då går vi raskt vidare till nästa innehållspunkt som handlar om innehållstrender just när det gäller podcast. Vi kommer få ta del av ett spännande samtal mellan Acasts innehållsutvecklare Teresa Odu och psykolog och författare Björn Hedensjö som även driver succépodden Dumma människor med poddkompanjonen Lida Thomsgård. Björn kommer berätta för oss lite hur lyssnarbeteendet ser ut i Sverige och varför det ser ut som det gör. Hej, så kul att du är här Björn. Vi ska ju prata om innehållstrender. Vi har ju 3 stycken vi ska ta upp. Så låt oss börja direkt med den första, businesspoddar. Det här året har ju ingen missat att det har varit väldigt mycket fokus på privatsparande, kryptovalutor och aktier. En helt ny värld kan man säga har öppnats för många, där det är relativt lätt att ta sig in men kan vara svårare att förstå. Det har ju visat sig att det dykt upp ganska många poddar såsom Market Makers som handlar om pengar. De har ju blivit, vad ska man kunna säga, lite som informatörer till de här lyssnarna så att de liksom kan ta sig igenom den här världen och få mer kunskap och förstå så att det blir mer pengar i fickan helt enkelt. Varför tror du att det blivit så stort intresse för privat sparande? Jag tänker att det har att göra med att börsen har gått så himla bra. Så att det är en sån här tid nu igen när taxichaufförer delar med sig av aktietips. Alltså det verkligen blir som folksport. Så där massa människor som tidigare aldrig har sparat har börjat göra det.
Och de här kryptovalutorna har kommit. Det har gjort en del människor rika på ganska kort tid. Mm. Och sådär. Så att det är liksom en ny generation som ska skolas in i det här med aktiesparande och så. Och då är ju podden ett väldigt lämpligt format sådär, att leda sig in i den här nya världen av en poddkompis. Som man får chansen att utbilda sig, helt enkelt. Och så blir det sån här bandwagon-effekt som vi har pratat om i Dumma människor, ett sånt här flockbeteende. Att när tåget går så ser man att många hoppar på, så vill man inte missa det, utan då följer man efter andra. Känner jag igen mig. Ja, precis. Men låt oss gå in på trend nummer 2. Relationer. Ja. Alltså nu har vi varit inne i ett pandemiår och vi börjar förhoppningsvis se ett slut på detta. Människor börjar känna att de vill ta sig ut igen och träffa nya människor. Mm. Ja, vad ska man säga? Det finns väl ett stort intresse för relationer och kärlek igen. Det är ett nytt intresse, det är ett nygammalt intresse skulle man egentligen kunna säga. Och det ser man ju inte minst i poddvärlden. Nu skäms man ju verkligen inte för att synas i podden också. I våran podd Tom och Petter bland annat. Där tar ju de upp kontaktannonser. De låter deras lyssnare skicka in en liten kontaktannons som de sedan spelar upp i podden. Där andra lyssnare sedan har möjlighet att svara på den för att det ska bli en dejt. Och vi ser ju andra poddar ute på marknaden som kör liknande format. Mm. Där man då förhoppningsvis då via podden har möjlighet att träffa sitt livs stora kärlek. Mm. Så min fråga till dig här nu, Björn. Är podden den nya Tinder? Ja, kanske inte ersätter Tinder, men jag tänker mig att det här är... Det är en rolig idé, verkligen. Och jag tänker mig att det är ett uttryck för att det här med relationer är himla hett. Alltså som en innehållstrend i största allmänhet. Mm. Och att man också ser det i poddvärlden. Jag tänker mig att det har lite olika förklaringar. Alltså om man tittar på det senaste året, pandemiåret, så har det varit... Man får trängas med sin partner hemma. Mm. Kanske fundera mycket på tvåsamhet. Alltså man kanske gått runt och skavt på varann. Eller så har man fått fördjupa relationer. En del som uttrycker också att det har varit en jäkla bra grej. Att känna varandra på ett helt annat sätt. Ja, men precis. Men också att det blir lite skavigt och trångt och sådär. Så att liksom relationsfrågor har varit i fokus. Och sen så den här postpandemiska yran, alltså att man vill också ut och träffa nya. Och jag såg någon undersökning bara igår eller när det var som visade att det var en SIF-undersökning där man frågade folk om de har prioriterat upp sociala relationer efter pandemin, och en överväldigande majoritet svarade ja. Nu är sociala relationer viktigare än vad de någonsin har varit eller än vad de var före pandemin. Och det tror jag också kanske gäller de här kärleksrelationerna och allt det där. Det känns mer spännande nu. Och sen finns det också en sån här stor trend i samhället som är tvåsamhetsnormen bara luckras upp lite grann. Det händer mycket där. Och samtidigt finns det någon sån här nykonservatism. Okay. Med 20-åringar som gifter sig tidigt, tidigt, och det är lite kärnfamilj och så. Alltså de här två parallella spåren som gör att det bara händer väldigt mycket på så här relationsområdet, och det blir jätteintressant av det skälet. Mm. Ja, bra. Mm. Väldigt bra svar där. Ja, men låt oss gå in på trend nummer 3. Humor. Man brukar ju säga att hoppet är det sista som lämnar en. Men skulle man egentligen inte kunna säga att humorn är det? För vi ser ju att den kategorin, den ökar ju hela tiden. Speciellt under det här året. Man har ju pratat väldigt mycket om eskapism. Man vill underhållas, man vill tänka på någonting annat. När man diskar, när man är ute och går med hunden. Eller när man inte har fått sin första spruta än. Vad säger du om det? Är humorn det sista som lämnar den, Björn? Ja, typ. Det är så himla viktigt och grundläggande för oss. Och jag tänker mig att den trenden kan ha att göra dels med den eskapismen som du beskriver. Såklart att man vill lätta upp tillvaron om man har haft ett jobbigt år, vilket många har haft såklart då. Men sen tänker jag på en annan aspekt som har att göra med poddar specifikt, och det är att den här spaningen om att poddaren är den nya kompisen. Att det på ett sätt ofta
Alltså det känns som en väldigt nära intim relation, och det möter man ju själv som poddare alltså när man träffar lyssnare och så, att de har den upplevelsen. Det är något väldigt härligt i det där, och som lyssnare känner jag det själv, att när man lyssnar på poddar, det känns som att man känner de här personerna som sitter och flåsar i örat på en. Och då vet man från psykologisk forskning att det är otroligt viktigt med humor i så här, kompisrelationer, eller i alla relationstyper egentligen, så kommer det alltid på topp tre, det viktigaste egenskaperna. Och jag tänker att man vill ha så här, humor. Alltså man vill ha en humoristisk kompis i örat. Så att jag tänker att det också har att göra med det här mediet, att det passar väldigt bra. Mm. Och om man då vill höra mer om varför vi människor beter oss som vi gör, då ska man ju lyssna på din podd som du har tillsammans med Lina Thomsgård. Ja. Med människor. Vilket avsnitt har varit det mest populära? Jag tror att det är ett som heter Ligg, säg tack och rädda relationen. Där ser man. Massa tips för en långsiktigt hållbar relation, så där forskningsbaserade. Och vi ser en sån trend också bland våra avsnitt, att de här relationsavsnitten går väldigt bra. Bra tips. Mm. Tack så jättemycket, Björn. Tack själv. På tal om psykologiska fenomen och mänskliga beteenden. Något som jag ibland kan fundera på är ju det här med myter och hur de uppkommer i samhället. Något som Acast-team och vi poddare ofta får höra är ju saker som ibland inte alls stämmer överens med verkligheten. Nisse och Manne från den populära Pappa-podden är här för att bena ut 5 av de vanligaste myterna när det gäller just podcasting. Häng med. Hej, det är vi som är Nisse och Manne från Pappapodden. Vi har poddat i 8 år och i våran podd kan man höra allting om pappalivets både skuggsidor men också dess mirakel. Så är det. Under de åren som vi har poddat så har vi märkt att det finns en del missuppfattningar och en del okunskap kring poddar i allmänhet och podcastannonsering i synnerhet. Så nu vill vi slå hål på de här myterna. Acast är bara en app. Ja, skulle jag vilja säga. Acast hostar över 30 000 poddar och är världens största marknadsplats för annonsörer och för varumärken. Och, alltså, Acast är, ja visst, det är en app, men det är bara en liten del av sanningen. Det låter som det är Gud som du pratar om det. Ja. Väldigt få lyssnar på poddar. Nej, nej och åter nej. Det är ju sjukt många som lyssnar på podd. Kommer du ihåg när vi startade för 8 år sedan? Mm. Då var det så få som lyssnade på podd, så de, och det fanns så få poddar, så de som lyssnade på podd, de lyssnade på alla poddar som fanns. Just det. Så fast vi heter Pappapodden, så var det kanske liksom en 12-åring som började lyssna på oss. För så här, nu har jag lyssnat på de som finns, så nu lyssnar jag på Pappapodden, den var jätterolig. Mm. Så är det inte längre, utan nu lyssnar typ alla på poddar. Var tredje svensk lyssnar på minst en podd en gång i veckan, och 40% av alla lyssnar på podd någon gång ibland under en månad. Så poddlyssnandet är moget och utbrett. Enorm. Och enormt. Mm. Annonserar man i en podd så hörs bara sponssegmentet i det avsnittet. Nej, det här är verkligen inte sant. Så här var det för 1000 år sedan i poddarnas begynnelse. Det som händer när man annonserar i en podd, det är att podden hörs, ja, i avsnittet som man har för handen. Men om man sen väljer att lyssna på avsnitt 1, till exempel födelsen av Pappapodden, där man får en otroligt rolig förlossningsberättelse av dig, Manne, då får man samma sponssegment, säg till livs, för att det är ett dynamiskt system som gör att om man då slänger in en sponssegment i var som helst, så kommer den i hela katalogen. Och det här är superviktigt, för man räknar ju i lyssningar, och en lyssning kan ju vara någon som precis upptäckte podden och som vill lyssna på saker som hände för länge sedan, men det är viktigt för sponsorerna att ändå nå de nya lyssnarna. Plus att man inte som sponsor får massa gammalt material som hände 2013 när vi drog igång. Det kanske inte är så aktuellt med en sån kampanj nu 2021. Fotbolls-VM 2013. Ja, det var i och för sig inte. Men nej. Ni hajar. Många laddar ner sina poddavsnitt och streamar inte direkt.
Jag märker att jag blir lite full i skatt när jag tänker på den här myten, för den är så otroligt löjlig och osann. Det är 9 av 10 streamar direkt. 1 av 10 laddar ner och lyssnar i efterhand. Och vi kan anta att beteendet ser ungefär likadant ut på andra plattformar. Men är du full i skratt eller är du arg? Jag kan inte riktigt avgöra. Både och, tror jag. Först var jag full i skratt, sen blev jag arg. Ja. Det var våra 5 vanligaste myter om poddar. Och nu kommer de 5 ovanligaste. Ja. Och poddannonsering. Och självklart så vill vi att ni ska söka upp Pappapodden, ja, och lyssna på vår podd. Så är det. Hoppas vi ses och hörs. Hej då! Hej! Hej, Nina Campioni heter jag. Jag driver poddarna Vattnet går och Barnet går, som handlar om graviditet, förlossningar och föräldraskap och allt det där. Tänkte läsa upp det DM som jag har fått av lyssnarna. Jag hade BF för mitt andra barn i måndags och jag födde henne på samma dag. Nu ligger jag här bredvid henne medan hon sover och lyssnar på din podd. Jag bara känner att jag måste skriva. Jag är helt övertygad om att jag omöjligt kan få 2 så fina och trygga förlossningar utan din podd. Och jag har lyssnat på alla avsnitt, vissa flera gånger, och fått så mycket motivation och lärdomar av alla historier och information. Det har hjälpt min oro och rädsla så mycket. Så tack för att du skapat den och hjälpt många kvinnor. Och ett stort hjärta. Det känns ju helt overkligt fint att få sådana meddelanden av lyssnarna. Och jag blir rörd bara av att läsa dem, även om jag redan läst dem här flera gånger. Och det är ett fantastiskt community som har skapats utifrån den här podden. Vi har en mammagrupp på Facebook som har tusentals medlemmar. Och många på Instagram som följer och diskuterar och hjälper varandra och stöttar varandra. När det gäller kul annonssamarbeten så finns det faktiskt inte ett enda samarbete som Vattnet går har gjort som inte känns relevant. Det har känts otroligt bra samarbeten från början till slut. Men om jag ska välja ett så tycker jag att samarbetet med Trygg-Hansa har varit fantastiskt kul att göra. Därför att vi verkligen gått på djupet på när det gäller försäkringar och de erbjudanden som Trygg-Hansa har. Och har lärt känna de som jobbar på Trygg-Hansa, vilket har gjort att man mycket bättre kan beskriva deras tjänster i podden. Vilket är en stor fördel, tycker jag. Det är extra kul när man får sätta människor bakom mejlen, tycker jag. Hoppas vi kan jobba tillsammans, och har du frågor om mig eller podden eller vad som helst, så tveka inte att slänga iväg ett DM eller ett mejl även till mig. Hej och välkommen till Stiljournalen. Jag heter Fredrik Afklärker och sitter här med den mycket elegante Filip Charles Strömbäck. Vad gör vi? Jo, vi försöker luska ut varför du heter Charles. Ja, det gör vi ibland. Vi pratar om stil. Ja. Högt och lågt och allt. Mm. Och det viktigaste är att stil innefattar alla livets facetter. Det är inte bara kläder, det är inte bara beteende. Det är en kombination av allting. Exakt. Ibland har vi med gäster. Ja. Ibland är det bara vi. Exakt. Om vi nu skulle få drömma lite stort och i framtiden, vad ser du för någon sorts drömgäst? Jag skulle vilja ha en av de sista nu levande enorma ikonerna. Både ur stilperspektiv från 60-, 70- och 80-talet. Ur kulturell gärning, det är hela hans liv. Och kanske jordklotets nu levande största bon vivant. Zlatan. Nej, Jack Nicholson. Såklart. Att ha honom i podden, jag hade inte klarat av det. Du hade fått gjort hela grejen, för jag hade svimmat. Ja, men honom. Och ja, Jack Nicholson, jag säger bara Jack. Ja. Och precis som Jack såg Oscarsstatuetter i varje film han gjorde. Och dessutom ordnade dem till varje film han gjorde. Så ser vi stil i allt här i världen. Inklusive ert varumärke. Vi ser fram emot att inte kanske träffa er fysiskt, det vet vi inte. Men att få jobba tillsammans någon gång. Väldigt kul, och jag vill bara slänga in prins Charles där också. Nu har det blivit dags att ge oss i kast med ytterligare några intressanta nyheter från Acasts egen marknadsplats, Acast Marketplace. Acast jobbar ju ständigt, ska vi säga, med att utveckla sina annonsformat för att skapa de absolut bästa förutsättningarna både för mig då som poddare och kreatör och för dig som annonsör. En av de nya satsningarna är ju då Sponsorship Plus, och jag tänkte vi skulle titta lite på en film och se vad det innebär. Thank you.
då får vi säga välkomna tillbaka då. Och med den filmen i bagaget så tänkte vi att vi tar över. Jag heter Marcus. Anna heter jag. Och vi är båda två säljare här på Acast. Mm. Och vi tänkte faktiskt gå in lite mera på djupet med vad fördelarna faktiskt är som från en annonsörs perspektiv när det kommer till Spons Plus. Och lite grann på det temat så tänkte jag faktiskt bolla över till dig, Anna. Mm. Jag tänkte fråga, vad, sen när du pratar med dina kunder och är ute och presenterar Spons Plus för dem, vad får du för känsla? Så här, vad är deras uppfattning? Ja, men, så här, tidigare kunde jag uppfatta det som att man som kund kunde hitta och verkligen fastna för en profil som var så här, perfekt att associeras med sitt varumärke. En bra ambassadör för sitt varumärke. Mm. Så. Men, och det kunde ju vara en stor liksom, känd profil. Men som hade en podd som kanske var lite mer nischad. Så att lyssningen låg lite lägre. Ja. Och så var man lite tveksam då. Så. Men nu när man kan associeras med en profil även utanför profilens podd. Och addera räckvidd på det sättet. Då blir det lite som att man får det bästa av två världar. Man får dels den här liksom, profilen som är helt perfekt för sitt varumärke. Men så får man också så mycket räckvidd som man vill. Så det är lite den responsen jag får. Att det blir lättare att verkligen välja hitta sin perfect match. Ja, ja. Så. Ja, ja. Och på det temat så har vi då faktiskt med oss en poddare idag. För att just få en poddares perspektiv på en Sponsorship Plus-kampanj. Yes. Hej Niklas! Hallå! Hej! För de som inte känner till er podd, kan inte du berätta lite vad den handlar om? Jo, Den som skrattar förlorars podcast heter den. Och till skillnad från våra videos på Facebook och YouTube som ju mestadels är skämt och dåliga vitsar. Det är ju vårt så att säga, grundkoncept och så har podden kommit ur det. Så är podden lite mer fri. Det är tydliga segment men vi kallar det för vår oas av hjärndödhet. Vi liksom diskuterar allt från, ja men det kan vara roliga nyheter som har dykt upp till något klipp man har stött på till lite halvtaskiga spaningar. Så det är ganska så här oviktiga grejer. Men det har visat sig ganska viktigt för många nu liksom när man har kanske lite struligt under corona eller jobbigt vardagsliv eller trist på jobbet eller sådär. Och så kan vår då oas av hjärndödhet komma in och lätta upp lite grann. Ja. Så det är lite av varje kan man säga. Ganska spretigt men ändå så här tydliga segment och sådär. Ja, väldigt kul är ju podden. Tack! Många skratt kommer. Det är några kommer. Som verkar gilla den i alla fall. Ja. Det är glädjande. Ja, det är ett bra gäng. Men du, jag tänkte bara höra från ditt perspektiv. Mm. Hur upplever du Sponsorship Plus? Jag tänker att man går utanför poddens trygga zon och hörs utanför podden. Ja, exakt. Nej, men det blir lite speciellt på så vis att det känns som man får ett visst förtroende när man spelar in en vanlig sponsorslott också. Mm. Men det här blir det upphöjt till två på något sätt. Ja. I och med att man får liksom vara annonsörens, vad ska man säga, ambassadör. Ja. Även utanför sin egen podd. Mm. Så det blir liksom ett lite förhöjt förtroende från annonsören på något sätt. Känner jag i alla fall. Mm. Och att man då liksom får vara, vad ska man säga, rösten utåt på ett kanske lite annat sätt. Ja, ja men verkligen, så blir det ju. Och sen blir det ju också en himla win-win i och med att vi får då höras utanför vår vanliga podd. Mm. Och annonsören får det här liksom. Man vill ju verkligen leverera en bra spot ja. I och med att man ska höras utanför den vanliga trygga zonen liksom. Ja. Så man går ju verkligen in för det. Det gör vi vanligtvis också. Men som sagt, det här blir en lite annorlunda upplägg som är kul. Mm. Inspirerande på något sätt. Ja, vad härligt. Inspirerande och kul. Det gillar vi. Ja, precis. Tack Niklas. Ja, tack själv. Tack så mycket Anna, Marcus och Niklas för den här väldigt spännande och inspirerade genomgången av Sponsorship Plus. Och det är väldigt kul tycker jag att få höra bådas synvinklar.
Nu ska vi få en hälsning från den svensk-amerikanska soulgruppen The Mamas, som ni säkert känner igen från Mello. I sommar lanserar de nämligen sin nya podd The Mamas Show. Hej, Dina här. Lulu här. I'm Ash and we are The Mamas. Det här är faktiskt ett stort ögonblick. Tänk att vi ska ta klivet in i poddvärlden. Och det känns som att vi kommer få chans att avhandla en massa saker. Allt mellan himmel och jord. Jobb, relationer, barn, samhällsfrågor. Ja, en massa saker. And I'm gonna try and improve my Swedish. We'll see how that goes. Okay. But we're also going to try to include our listeners every week in some kind of way. Och namnet. Det är lite sådär kort och gott. Mamas say. För mamma vet alltid bäst. I spoke Swedish. Ja, denna podcast-timme börjar lida mot sitt slut. Det har varit otroligt inspirerande och fantastiskt. Johanna, vad kommer du ta med dig från det här? Ja, men jag tar med mig mycket. Ett, det är jättekul att höra Johan Billgren prata om den resan som vi har gjort, Acast, men också poddvärlden. Ja. Vilken utveckling under ganska få år och hur mycket som finns kvar att göra. Verkligen. Ja. Och sen Björn. Björn Hedensjö från favoritpodden Dumma människor. Alltid intressant och det är fascinerande att höra hur det psykologiska bakom. Ja, lyssnarbeteendet. Och jag som poddare och också kreatör har blivit så inspirerad. Det här kan vi göra så bra hörni tillsammans om ni vill jobba med podcast. Det finns inga gränser, bara fantasin kanske sätter gränser. Ja, det finns så mycket kvar att göra. Mm. Alltså det är, och mest av allt har jag ändå med mig att få träffas på riktigt. Ja. Och få träffas IRL. Och fasiken vad vi längtar efter att få träffa alla er annonsörer och samarbetspartner. Mm. Förhoppningsvis under hösten. Ja. Tack för att ni har tittat och hoppas att ni har blivit inspirerade. Vi ses och hörs i poddvärlden.